Sådär, nu har jag sett ytterligare några filmer och först ut är Wallanders Vålnaden. Det handlar om ett hus som sprängs upp i luften vid en strand där två personer hittats, eller en hittats död och den andra lite längre bort levandes som sedan avlider. Det hela utvecklar sig till att handla om ett relationsdrama mellan olika personer. Och den här filmen är väl också inte så där riktigt top notch. Det har funnits bättre Wallander-filmer helt enkelt. Den är också ganska dåligt, eller jag tyckte upplevde fall att bildkvaliteten var ganska dålig i den här filmen. Många blir skjutna, mycket pang-pang, och den här får en 2 i betyg. Wallanders Vålnaden. Andra filmen är Funny People med Adam Sandler, och han spelar en väldigt omtyckt folklig så att säga vad heter det? Heter komiker som får reda på att han är dödligt sjuk, och han får påbörja en medicinering som han svarar väldigt bra på. Och han har då på grund av det här fått en liten nära döden upplevelse. Den här filmen var väl inte riktigt så som jag trodde att den skulle vara. Jag trodde att den skulle vara rolig. Kort, vilket den inte var. Den var över 2 timmar. Och ganska utdragen och seg. Så att hade jag vetat det och att det här inte var en vanlig Adam Sandler-film, så hade jag nog inte hyrt den här. Så det var en liten besvikelse faktiskt. Så vill du skratta hysteriskt mycket och länge, så är det här nog inte rätt film. Utan de tar upp ett ganska, ganska tråkigt ämne. Det vill säga döden, som kanske inte är så himla kul att skratta åt alla gånger. Så det här får också en 2. Så, det var det. Tack för att ni har tittat.